Här har jag börjat att förbereda genom att rita en cirkel. Och jag har en triangel ABC. Så jag skriver den här som ABC. Och där har jag en medelpunktsvinkel som är O. Sedan så vet jag att vinkeln C, den här vinkeln här uppe, den är 28 grader. Och beräkna vinklarna i triangeln A, B, O. Så då ska jag sammanbinda A och B med en rätlinje. A, B och O. Och då ser jag här då att den här längden, det är ju radien. Och den här längden från O till B är också radien. Så den här längden och den där längden är lika stora. Så här har jag då en likbent triangel. Så det gör att den här vinkeln och den där vinkeln är lika stora. Vi kan beteckna dem X. Så. Sedan har jag det här som är en medelpunktsvinkel då till den här randvinkeln. Eftersom de sitter på samma båge då. Så om den här vinkeln är 28 grader så är den här vinkeln då 2 gånger 28. Så 2 multiplicerat med 28 som är lika med 56 grader. Så den här vinkeln är 56 grader. Och eftersom att den här då var likbent så vet jag att vinkelsumman är ju 180 grader. Och då kan jag beräkna de här båda vinklarna. Så att jag får att 2 stycken x adderat med 56 grader är lika med 180 grader. Så jag subtraherar 56 från båda sidor så får jag att 2 stycken x är lika med 124. Och så sen så tar jag och dividerar med 2 så får jag 62 grader. Och frågan var ju hur stor är vinkeln ABO? ABO, det är den här vinkeln som efterfrågas. Så svar ABO är, och det var ju detsamma som x då, 62 grader.